Tja, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag så sitter vi i NHL och alltså vi har lite nytt vi måste snacka om. Jag spelar just nu otroligt jävla bra i Hoodchamp. Det kommer väl i slutet av i slutet av helgen så kommer jag väl ändå vara typ missnöjd över det ändå. Men jag har spelat otroligt bra nu de första 6 matcherna. Jag har 4-2 i matcherna, så det är faktiskt, det känns bra. Jag mötte, vad heter det, jag körde, jag hade 4-1, nej, jo 4-1, jag hade 4-1 efter de första 5, låg topp 35, och sen så blev det, mötte jag en snubbe som hade, ja han har kommit topp 3 i alla fall, för att han hade ju ett sånt här Hurt Champions-kort, så att jag blev lite, han gjorde mål med det direkt. Eller inte direkt, utan första perioden var ganska jämn faktiskt, det måste jag säga, den var jämn. Andra perioden märkte man att han var så mycket bättre, och i tredje jag bara, oh shit, hej då. Då gav jag upp alltså. Då ragear jag, lämnar jag på rage quit, för alltså det, jag ska aldrig klara av det där. Alltså när han ledde med 7-1, då jag bara, baba. Men när han, första målet, när han kvitterade till 1-1, då gjorde han mål med Jack Eichels, vad heter det, Hood Champions kort och jag bara, brap, det här blir tufft. Då märkte jag direkt att det skulle bli tufft. Så, men jag har även köpt in en back. Han är dock fel, vad heter det, hur ska jag förklara det här då? Han är fel. Han har fel klubb. Han är höger skytt. Så egentligen vill man ha han här. Men just nu kör jag så att, eller ska man köra så där kanske? Jo. Jo, vi gör så. Så får Dumba vara righty och får fan vara på den. Dumba ska vi byta ut. Den kommer att kunna bytas ut faktiskt ganska. Jo, den är precis att den går att byta ut. Det känns ju perfekt. Då blir ju Dumba och Rickardsson är de vi ska byta ut. Vi kan kolla hur mycket Dumba och Rickardsson går för. Om vi ska sälja dem efter Hurtchamp, så kan vi verkligen få något riktigt nice lag. Alltså då är vi så nära på att få det här ultimata bra laget som jag vill ha. Alltså vi behöver bara få dem över 90, så känner jag mig ganska nöjd. Och sen när vi på målvakter, då är vi också nöjd. Alltså då är man nöjd ändå. Vad var det, vi skulle kolla. Vi börjar med lag. Då går vi till Minnesota Wilds. De har vi där. Sen ska vi bara leta efter Dumbas. Är det 89 team of the, nej, primetime är det. Det är primetimes också, så vi ska kolla det. Då går vi på primetime. Vad har vi dem då? De har vi primetime. Primetime, där har vi dem. Just nu har vi inte Dumbas 89, men vad går hans 87 för? Det går för 38. Då kan vi lägga oss kanske på en 60 000 ish. Det hade ju kunnat gått, tror jag. Har vi något mer? Jag tänkte så här. Vi måste, alltså jag håller på att kolla på backar, och det ska vi inte göra idag. Jag tänker vi ska köra online. Vi hoppar in i Hoot Rivals och så kör vi en match här och grindar lite, för att jag ska köra lite Hoot Champ efter, tänker jag, eller vi får se. Jag ska hålla på med bilen idag också, så att jag vet inte om jag hinner köra just nu på dagen, men vi får nog köra lite på kvällen sen blir det. Så ska vi grinda sönder. Alltså jag spelade riktigt bra de första 5. Alltså första matchen, den vann jag. Nej, den förlorade jag. Sen kvitterade jag till 1-1. Sen i matcher. Sen 2-1, 3-1, 4-1. Och jag bara, boom, nu känner jag det bra. 4-1 i matcher, och så möter man han som har hamnat topp 3 i alla fall. Man bara, brö. Och jag spelade ändå bra första perioden. Och sen så märkte jag att jag hängde inte med. Men jag var lite så här tvek om jag skulle köra den matchen. Alltså, jag var jättetveksam om jag skulle köra den. Jag kände samtidigt, jag ville spela lite Valorant efter. Jag hade kört de här 5 matcherna. Jag tänkte, jag kör 5 matcher. Jag började ändå på torsdagen.
Och sen så tänker jag, jag kör 5 på fredagen och så 5 på lördagen och 5 på söndagen. Då har jag kört mina 20 matcher och det är 5 om dagen. Och man behöver liksom inte de här grindings matcherna. Men jag ska köra 4 stycken idag eftersom jag tog en igår. Eller om vi kör 5 idag så tar vi 4 på söndag eller 4 på lördag. Vi får se. Och hur mycket vi... Eller jag kanske inte hinner på lördag. Bra, då kanske vi får köra lite fler idag då. Det beror på hur det går, men i sådana fall kanske vi kör en stream eller någonting på söndag. Det hade varit nice. Om jag har bra resultat, om jag ligger på typ, om vi säger att jag har kört, så jag har 15 matcher, jag har 5 matcher kvar. Om jag ligger i alla fall på en stabil, vad ska vi säga? Om jag ligger på, hur många vinster måste jag ha för att vi ska köra stream? Om jag har garanterat 9, om vi säger att jag har 9 vinster på 15, då lovar jag att vi kör stream. Vi kör stream om jag har 9 vinster. Ja, vi kör. Om jag har 9 vinster på 15 matcher så kör vi de sista 5 på stream. Det blir nice. Det kan bli riktigt nice. Hoppas ni är taggade för det. Jag bara kom på det nu. Och det var jäkligt länge sedan vi körde stream. Men det är bara så att jag inte har hunnit. Haft tid. Eller orkat. Alltså så här, vissa kvällar jag bara vill ha suttit och bara spelat för mig själv. Och inte liksom. Vara framför kameran. För det är en annan grej att sitta och spela med stream. Alltså när ni sitter och kollar. Ni sitter och skriver. Men jag håller mer koll på chatten när mitt gameplay. Jag vill liksom ibland bara sitta och lyssna på musik. Och bara ha det gött. Men. Absolut, det är fett kul att streama, det är fett kul. Och det är så jäkla kul att vara inne med er och snacka med er och vad ni har, alltså era frågor och allting, alltså det är så kul. Så vi, absolut, vi kör stream på söndag om jag har 9 vinster. Om jag har 9 vinster på 15 matcher, alltså det betyder att jag måste ha förlorat minst, eller max 6 måste jag ha förlorat. Och jag har förlorat 2 just nu, så 4 förluster till och I'm done. Så jag vill streama på söndag. Bara för det. Jag vill streama på söndag, så jag kommer ju verkligen försöka så gott jag bara kan. Hallå, det är Hutchen. Jag kommer försöka grinda sönder. Så kör vi de sista 5 på stream. Alltså. Men då kan jag lova er. Om jag har 9 om jag har 9 vinster med 5 kvar, bro, jag kommer köra hårt. Alltså det kommer inte vara mycket chattläsning där. Alltså. Inte in game i alla fall. I alla fall mellan matcherna kommer vi sitta och kunna snacka lite. Men annars aldrig. Alltså vi hittar inga matcher. Gör sådär så då kanske man hittar ny. Ska vi ta upp lite cola. Vi tar lite chill här. Ta någonting gott och dricka ni också. Jag tar lite varm cola från tält. Tältar på gården i 2 dagar nu. Det är fett nice. Alltså det är om ni inte gör det. Om ni inte bor på. Om ni inte har en gård och tältar eller någonting. Alltså det oh damn boy. Alltså. Spelar ingen roll. Tälta på gården, tälta. Alltså, det är tälta in life. Alltså, det är så nice på sommaren. Damn boy. Men man går, alltså när man tältar på gården så blir det lite så här, man går inte och lägger sig när det är mörkt i alla fall. Jag gick och la mig typ 3-4 båda nätterna. Eller nätterna, det får fan morgon alltså. Sol, alltså jag fick se soluppgången alltså. Och sen var det helt ljus i tältet och man bara brr. Alltså vi kommer inte hitta någon match. Vi kommer inte hitta någon match. Vi får se. Jag väntar in match. Sen syns vi inne i matchen då. Okej, okay, det hann gå typ 3 sekunder efter jag sa det där. Sen hittar vi en match. På riktigt alltså. Så vi får se hur den här matchen slutar då. Hoppas vi får något riktigt gött motstånd. Och se, det är Boston va? Nej, det är Vegas. Boston eller Vegas, vad är det för 3 år? Det var Boston. Det såg, alltså, den loggan såg smal ut liksom. Så det såg ut som Vegas. Så det är då. Man ska passa bakåt. Jag vill ju dock ha lite så här, lite fokusering på matchen, men vi kör väl ändå så pass... lite mer grindy-aktigt. Fortfarande lite mera... Jag kommer inte fokusera så mycket på matchen.
Jag kommer få vara snacka med er. Brap. Kom igen, håll den där. Åh, jag är så close på den där. Jag läser spel ganska bra där. Barkov. Åh, Barkov. Vad snygg du är. Vad snygg du är. Åh, bästa. Bästa. Alltså, Pasta. Han är ett djur just nu i Hoodchamp. Alltså, ni skulle ha sett hur mycket, hur bra han var igår. Alltså, igår märkte jag verkligen att första linjen är en big difference i matcher. Alltså, de förstör karriärer för andra. Alltså det är ett sjukt. De bara, de kan bara stänga ner matchen på egen hand. Och Spetsa hade ett, alltså, jag vet inte, han hade ett så sjukt byte igår. Han var ute i typ 2-3 minuter, men han hade ju energi fortfarande. Säg att ingen såg det där. Säg att ingen såg det. Han missade. Alltså det där var ju sjukt. Nej, nej, vad pinsamt. Vad hände där? Bra. Men alltså hur missade han målet där? Hur missade han målet? Vad sa ni när han bara... Nej. Nej. Han kan inte missa öppet mål där. Alltså han tog ju i också. Det var så här slagskott. Men han har alltså missat mål. Och den var så löst. Whitney med en datsuk flip. Nej. Va? Jag hann ju inte. Okej. Okay. Kom igen då. Kom igen då. Barkov. Barkov. Barkoven. Kom igen. Nej. Alltså det är ju väldigt skillnad på spel. Alltså så här, den här matchen känner jag att jag är bättre i. Alltså jag känner det så tydligt. Igår, alltså man märkte när jag körde. Alltså Hoodchamp, alltså det är ett, det är ett game mode där det är svett, tårar och allting. Hallå, trippingen där. Bra. Alltså så, som ni ser, alltså jag kör ju inte. Jag kör ju lite svett, men ändå det är ju ändå lite så här lite kul. Var lite kul samtidigt som man kör. Han tar ju för livet han. Han ska ju stå där bakom, så här, det här är standard när man får powerplay. Alltså i den här divisionen. Alltså jag fattar inte. Bra, du höll på att förstöra din karriär själv. Och sen ska han kontra sönder alltså. Och sen ska han stå bakom mål. Han är ju rädd. Han vet att jag kommer vinna redan. Jag behöver inte powerplay för att vinna. Det kanske han behöver. Wee. Nej, nej, ge tillbaka den. Så där, vi viker undan. Wiong. Kom igen, upp. Nu blev jag lite så här fokuserad från ingenstans. Kolla Rivik. Åh, sen förstörde man allt. Åh, det var så kul. Han kunde få stå bakom mål mer om man ville alltså. Det är så när de har, när man har såna matcher där de bara står bakom mål. Alltså jag låter dem. Alltså jag, när jag känner att man har det här övertaget, man känner sig trygg i sitt spel och alltså man bara, man vet in, man vet i sig själv att jag kommer vinna den här matchen. Alltså det spelar ingen roll. Han kan göra vad han vill. Jag kommer vinna den här matchen liksom. Så när jag får powerplay och de står bakom mål, då låter jag dem stå bakom mål när jag, speciellt när jag leder. Om jag ligger under, då kommer jag pusha sönder alltså. Men när jag leder alltså, då låter jag tiden gå. Alltså då spelar man på klockan. Alltså det är så jag gör. Alltså för de kommer ha några få lägen, men det kommer inte vara mycket alltså. Det kommer inte vara mycket. Jag ska bara gå in och visa hur många K
kort jag har. Vi har gold collectibles, ska vi se, fylla automatiskt. Vi har 4 stycken, vilket betyder att jag tror att vi kommer ha, alltså vi, alltså jag tror fastän vi har ett till gold collectible. Och dessutom så har vi de här Stanley Cup. Alltså vi har, hur många mål är det där? Det är typ 50 mål. Den kan jag göra klart idag. Då har vi 6 stycken gold collectibles. Vi ska vinna 30 matcher i truppkamper. Alltså jag har 2 veckor på mig att göra det här alltså. Jag vet inte, jag kommer nog skita i Ultrash alltså. Jag kommer, ja vi får se, jag kanske grindar den där också. Men vi, jag kommer i alla fall göra de här klart. Har vi någon milstolpar som är jäkligt nära eller? Uppgifter, nej. Rivals, matcher. Den kan jag också göra alltså. Då får jag 5 styckna. Den där är ju snart alltså. Har vi någon mer som är riktigt nära? Vinnmatcher, ja den har vi lite många, för många kvar typ. Öppna 25 dagar. Så får vi 96 totmästarikon. Guldmästare också. Det är 25 dagar. Det betyder typ, ja, slutet av juli så är den där done alltså. Slutet av juli. Brä. Men jag tänkte vi kollar in de korten alltså. Kan man göra det? Jag brukar alltid gå in via, vad heter det, HUT-bilder på datorn. Brukar jag alltid använda, men kan man gå in här typ? Och Näslund, han är för Vancouver va? Det är han jag är mest sugen på tror jag. Nej, nu gick jag fel. Vi har han. Alltså du, de här har fett mycket synergier. Frågan är om vi ska gå på någon. Se, vi har Näslund här till exempel. Den där Shades of Summer Näslund 99. Då ska vi ha hans 94 kort också. Som är nog svindyrt. Men alltså jag vill bara se de här statsen då. Han är 99 original i kontroll. Händer 99. Om vi lägger på anstormning och trollskar. Alltså jag tror vi kan få den här snubben till skisk. Alltså jag vill typ gå på Näslund alltså. Fatta han i första land istället för Kirill. Kirill är dunder alltså. Jag vill ju inte göra han besviken att sätta han i andra land. Men alltså, fatta och in Näslund. Oh my god. Jag är lite väl sugen på den nu. Vem var det mer? Det är, vi kollar. Var det någon, nej. Ja, vad heter han? Det är Montreal va? Montreal, vad är de då? Montreal, det är Guy, vad heter han? Carbaneo. Han ser ju inte heller dålig ut alltså. Här har vi ju en center som är helt sjuk också. Frågan är, vem tycker ni vi ska gå på alltså? Det är frågan, jag tror vi nästan kollar lite mer på synergier egentligen. Vi kollar vilka fler spelare det var. Vilka fler var det? Det var, bra, hur många var det? Det är Sittler. Vadå, han olika kort? Ah. Då vill jag, chilla, då vill jag faktiskt dra upp här så vi kan kolla statsen lite mer. Så att ni också får se dem. Chilla. Kan jag få den här? Oj, vilken noise. Sen ska vi bara gå in på samling här. Så kan jag söka upp korten. Och sen får ni se vem jag kommer gå på. Jag väljer ett kort som jag är väldigt sugen på då. Shades of Summer ska vi välja så att ha dem. Sådär. Näslund har vi i, oh vi har ju Carbonio i Dallas också. Näslund finns i Vancouver. Han finns i Rangers och i Pittsburgh. Och alla har ju samma syn i, men det är bara att man väljer laget.
Den jag tycker vi skulle kunna verkligen gå på, den hade varit sjuk att gå på, men det är Eddie Olczyk just nu faktiskt. Det är det kortet jag tycker vi har. Vi någon annan? Nej, det är Eddie. Alltså det är Eddie vi går på då alltså. För det är han som har, bra, jag vill bara kolla hur många saknar jag på Blixt. Alltså nu snackar jag om att vi ska försöka gå och nå alla synergier. Alltså alla. Hur många har jag kvar? Hur många har vi kvar på det? För vi saknar några få. Alltså vi har gladiator, den kommer vi lösa med Eddie, för han har 4 stycken gladiatorer. För då kommer vi kunna byta ut Damba och Müller. Eller Damba och byta han till tjuv. Lägga han på tjuv istället. Och dessutom så kommer Gnista. Får vi in 4 stycken, då har vi 5. Ja. Eller så går vi på typ, alltså skriv vad vi tycker vi ska gå på alltså. För att jag tycker att vi, jag tror nästan vi kommer kunna ha råd med en gold, en guld. Vad heter de? De är 94 alltså. Om vi, jag vill typ ha Näslund egentligen. Eller vad heter han då? Mästare koner. Sen kollar vi de här guld, i nivå guld, så att vi får alla guld. Vi har Abel, finns han med här? Ja, Abel finns också. Han går ju för 200 000. Alltså, vill ni veta en sjuk grej som är riktigt tråkigt nu? Nej, nej. Fuck off. Fan, nej. Vi sålde Ferraro. Emma kan få han också. Du kan få han i 99 kort nu. Fan, jag sa att vi behövde bättre. Och så kan du få han nu. Alltså, brö. Nej. Fy vad tråkigt. Okej, men han kostar, alltså de kostar ju så mycket nu. Åh, nej. Nej. Det här är inte kul egentligen. Jag vet inte varför jag skrattar. Jag skrattar istället för att gråta just nu faktiskt. Men Näslund, har vi han här. Han går för 200 000. Vi kommer ju behöva sälja någon riktigt god spelare då alltså. Alltså det blir typ sälja Barco på riktigt alltså. Ska vi sälja Barco igen alltså? Åh, nej. Vi kanske kan få väldigt mycket dock för han. Men för du behöver en gold, alltså du behöver en guldsnubbe av dem alltså. Ja, men vi ska försöka gå på någon av dem sen. Vi får se vem vi gör. Jag vet inte alltså. Det är jättetråkigt, men samtidigt fett kul. Alltså sålt Ferraro, men nu kan man få en 99. Bra. Men det var för allt för dagens video. Hoppas ni gillar den. Trycka på tumme upp, skriva en kommentar, prenumerera om ni inte redan gör det. Vi syns i nästa video. Ha det gött.